Nu känns det ju ungefär som att vi kommer visa vårt eget hem. Eftersom det är så här, Lydia som vi bodde hos tidigare när vi först flyttade ner i november. Hon kommer att sälja sitt hus. Så vi har lovat att visa huset så att ni svenskar som är intresserade av att hitta ett bra hus här nere skulle kunna ta er en titt på det här huset. För det här är ett bra objekt. Häng med in! Först kommer vi in i en hall. Den har ni sett, det här vi har firat jul. Den är ungefär 20 kvadratmeter ska jag säga, högt i tak. Vackra bjälkar i taket. Det finns luftvärmepumpar, det finns 3 luftvärmepumpar i huset. Och hela huset har förutom på ett ställe 2 glasfönster så det är ganska bra också. Det här rummet fick ni aldrig se och det är det finaste rummet. Det här inne, Lydia har sin studio, hon är konstnär. Och det här inne hon målar sina tavlor. Och här finns också en dörr ut till terrassen. Så att man kan komma rakt ut. Terrassen är ungefär 15 kvadratmeter. Och det finns en ruskigt stor trädgård också här bakom. Med gott om plats om man vill ha en pool och sådana här saker. Och fortsätter vi in här. Kommer vi tillbaka in i hallen här nere. Och fortsätter vi runt så kommer vi in i den stora hallen där vi var innan. Sen rundar vi hörnan åt det här hållet. Då kommer vi in i köket. Och för att vara ett franskt hus så är det här köket väldigt, väldigt stort. Alltså sett till arbetsyta och sådär. Så ett ordentligt välutrustat kök med gasspis och elugn. Här har vi lagat ganska mycket mat. Och här finns det också en luftvärmepump även i det här rummet. Så att man kan liksom kyla det här om man skulle behöva. Vi fortsätter upp till övervåningen. Ja, en liten toalett finns också här nere. En vanlig enkel toalett. Inget handfat, precis som det brukar vara. Av någon konstig anledning. Här uppe. Här har vi en stor korridor. Och på det här planet finns 2 stycken sovrum och ett badrum. Badrummet har dusch och badkar. Och så finns det även en liten tvättstuga här. Ja, den är inte så liten egentligen. Det är ganska stort. Men det funkar att ha som tvättstuga och förvaring, förråd. Två stycken lika stora sovrum. Jag skulle uppskatta runt 16-17 kvadratmeter kanske. Någonting sånt. Och jag vet inte om båda är likadana, men jag tror att de är det. Och sen finns det även en inredd vind. Och den är också väldigt rymlig. Och sen har vi Eleonoras lilla rum. Här är det liksom som en litet loft. Här brukade Eleonora ligga och lyssna på sagor och leka med massa gosedjur och grejer. Och det är också en så här härlig yta som man kan göra till en liten läshörna eller ett extra sovrum också för den delen om man vill sätta upp lite väggar och så. Då är det egentligen bara trädgården kvar. Och källarna. Ja, det är ganska mycket yta kvar som potentialyta. Ja. Det här är ju den utsikten som vi vaknade till varje morgon under första tiden vi bodde där nere. Och den är super härlig. Det här berget är ju supercoolt. Oavsett om det är riktigt fint väder eller om det är så att det är dimma runt och man bara ser lite grann av det så är det fortfarande otroligt vackert. Så det är en så här pampig utsikt här. Men det som gör det här huset extra bra tycker jag, det är ju trädgården som vi tyvärr inte kunde nyttja så där jättemycket. För att det var vinter när vi var här. Ja, exakt. Trädgården är liksom, den är rätt stor. Och det finns gott om plats att gräva ner en pool här. Det finns gott om plats att bygga ett litet ett redskapsskjul eller så. Men det behöver man kanske inte göra heller för att det finns ganska mycket plats i källaren här. Vi kan knata in i källaren och kolla. Men de här valven är härliga. Och framförallt när man kommer in här så är det en ganska stor källare här.
Här kan man göra någon slags relax, kanske med en bubbelpool och lite sånt där. Jag kan kolla hur stor den är, för den här är faktiskt rätt så stor. Den är 8,5 meter gånger nästan 5 meter, så 40 kvadratmeter. Det är rätt stort faktiskt. Och sen fortsätter vi in i liksom stökkällaren där man har alla pryttlar. Här står gasoltuberna till spisen och även varmvattenberedare finns Och här där nere. kan man också gå ut, det kan vi visa. Ja, och här kommer man direkt ut liksom i gränden. Så via den här dörren så kommer man sen upp på gatan. Så nu har ni sett nu har ni sett hela huset, precis så som vi har bott här. Och är ni sugna på att titta på det här huset, och ni letar ett hus här nere, så är det bara att säga till, ska vi fixa så att ni får kolla på huset. Prata med Lydia.